Mitt namn är Thomas Lilja. Jag är VD för ett bolag som heter Primalogic i Göteborg. Antalet äldre ökar hela tiden och därigenom trycket på hemtjänsten. Att göra hemtjänstplanering ute i verkligheten är en stor utmaning. En person som ska göra en sån planering måste ta ställning till dels karta, geografi och restider och dessutom ofta väldigt stora krav på tidspassning. Om man dessutom lägger till behovet av olika kompetenser vid olika typer av insatser som till exempel språkkunskaper eller olika former av medicindelegeringar, så är det lätt att inse att det uppstår miljarder av kombinationer att genomföra en dag för hemtjänsten. Dessutom är det så att hemtjänsten har mycket dagliga förändringar. Kanske kommer en släkting på besök och en insats ska inte utföras just den dagen eller någon behöver lite extra hjälp. Vi har identifierat ett behov av ett IT-stöd som ska ge ökad kvalitet och trygghet för våra äldre och samtidigt skapa mer tid för våra äldre. Vi jobbar med ruttoptimering. Vår lösning heter Companion. Den är en Azure-baserad lösning som inte kräver någon installation och kan användas över hela landet. I Companion har vi bland annat ett brukarregister där du grafiskt kan sköta den så kallade genomförandeplanen. Vi kan hantera mängder av unika saker just för hemtjänsten, såsom till exempel dubbelbemanningar, krav på språk eller etniskt ursprung, andra formella krav. Vi kan jobba med kontaktgrupper och kontaktteam. Men det som gör Companion unikt är den inbyggda matematik som i det här fallet kommer från företaget DPS. Många logistikintensiva företag använder just DPS matematik för ruttoptimering. I vårat fall så använder vi Azure av flera olika orsaker, men kanske den tyngst vägande är att vi har behov av extremt mycket processorkapacitet. Att göra den här typen av optimeringar är mycket utmanande. Och skalbarheten som vi får med Azure har nästan varit en förutsättning för att göra det här möjligt för så många hemtjänstgrupper. I vårat fall innebär det att vi alltid kan hålla rätt kapacitet tillgänglig för kunden. Det har nästan varit en nödvändighet för att kunna skapa den här typen av lösning. Samtidigt vet vi också att hemtjänsten har väldigt hårda krav på att systemet ska vara tillgängligt och vi har 30 år i branschen och är väl medvetna om hur svårt det kan vara att tillhandahålla en sådan hög tillgänglighet som vi upplever tillsammans med Azure. Vi vill fortsätta att skapa en nischad produkt just för hemtjänsten. Vi vill fortsätta att hitta enkla, smarta lösningar som användaren faktiskt kan lära sig själv utan vår inblandning. Här kommer en kort liten inblick i hur Companion fungerar. Companion är webbaserat så du når den från vilken webbrowser som helst. En av de viktigare funktionerna är just det kund- och brukarregister som finns i Companion. I det här fallet så har vi slagit upp Alfred Berg. En viktig del av just ruttoptimeringen som vi strax ska titta mera på är ju såklart var bor Alfred. I brukarregistret kan du ange adresser antingen genom att enkelt mata in dem eller markera ut dem på kartan. En annan viktig uppgift för brukar- och kundregistret är såklart den genomförandeplan som du har möjlighet att lägga in här. Du kan grafiskt flytta olika former av insatser, men du kan också dubbelklicka och titta och registrera de detaljer du vill ha på just en viss insats. Vi har kalenderstyrning, hur ofta det här besöket ska ske. Vi har möjlighet att ange vad för typ av insats vi ska göra. I det här fallet var det medicin och kanske lite morgonhjälp. Men du har också möjlighet att sätta ett antal krav och önskemål som kommer att bli hänsyn tagna till i ruttoptimeringen. Kanske finns det anledning att just det här besöket ska utföras av en man. Vi kan jobba med kontaktgrupper, vi kan till och med sätta enskilda personal för just det här jobbet. Inom hemtjänsten så är det ofta så att det finns mängder av olika former av dagliga avvikelser och därför finns det en särskild funktion för att just titta på en specifik dag. I det här fallet så tittar vi på just den 12 oktober
Och vi ser då alla de insatser som ligger i brukarregistret för just den 12 oktober. Här kan man lätt få stor respekt för det svåra arbete som det innebär att göra en hemtjänstplanering. Exemplet här innehåller cirka 160 insatser som i vissa fall kan vara ännu flera i verkligheten. Man kan titta på insatserna, hur de geografiskt ligger placerade. Anledningen till att bilden finns här är ju såklart att kanske ringer någon av våra brukare och vill ändra hur arbetet ska utföras. Alfred, eller Allan i det här fallet, kanske uppger att han har besök från släktingar och inte behöver hjälp på förmiddagen. Du kan då enkelt ta bort det på det här viset. Man kan byta tidsspann helt grafiskt och säga att imorgon så måste vi faktiskt vara klara redan klockan 13 med Åkes besök. Den viktigaste delen av Companion är den inbyggda matematik som finns. Matematiken är mycket avancerad och använder Azures olika servrar för att klara av den. Allt det finns dolt bakom den här knappen och det enda du som användare behöver göra är att starta igång ett optimeringsarbete som då tar hänsyn till alla de regler som vi har satt upp i brukarregistret och tar också hänsyn till de dagliga förändringarna. Ett optimeringsjobb tar allt ifrån någon eller till några minuter att genomföra, lite grann beroende på hur stor grupp vi ska köra planen för. Det vi kommer se här alldeles strax är systemets förslag på hur arbetet ska utföras, det vill säga vilka turer, vilka rader respektive personal bör köra arbetet efter imorgon. Det finns mycket stora vinster med ruttoptimeringen då den hinner testa igenom miljarder av kombinationer, något som du sällan själv har möjlighet att göra under din arbetstid. Här så är förslaget färdigt. Vi ser här till exempel att personalen Sanna Olsson, som har ett antal färdigheter, har blivit föreslagen att gå till Andreas, Galina och så vidare under dagen. De gråa fälten här markerar Susannas raster. Du har möjlighet att titta på just den här turen på kartan och se huruvida den verkar vara möjlig att genomföra. Systemet kan hålla reda på många olika fordon, både bilar, cyklar och gående. I det här fallet så hade vi en biltur. Några av insatserna kanske blir oplanerade och de tar du hand om särskilt. Efter att planen har blivit fastslaget så får du möjlighet att skriva ut det på ett enkelt dokument som kan distribueras till personalen för just morgondagens arbete. Tack för att du har lyssnat.